Ja, mycket varmt välkomna ska ni vara till Jönköping denna lördags eftermiddag. Det väntar en viktig match mellan HV71 och Luleå. Det är Simon Önnerud är tillbaka efter lång skadefrånvaro och Emil André. Ja, han är glad att Önnerud finns med på isen igen och HV71 med ny hemmamatch. Jakten då på att undvika kvalet och det är mot Luleå och Isak Brännström som är tillbaka i Jönköping och tillbaka efter att missa två matcher. Oskar Engsund. Engsund kommer ner i en offensiv position och försöker hitta Berglund. Andersson i nästa lägger boll! Det är 1-0 för Luleå! Jonathan Andersson skickar iväg skottet som letar sig förbi Ortio. Frågan om det var på någon framför målen, om den gick direkt in. Här är Andersson som firar mest. Båve är på utsidan. Fröberg i mitten för Kinnemin. Det är friläge för Kinnemin i mål! Brandon Kinnemin 2-0! 9 minuter in på perioden. Connolly. Onka. Minuten gått. Gustafsson. Returen Brännström. Fröberg. Hansson fryser pucken. Kinnemin. Fröberg till Kinnemin och då är det 3-0. Luleå får också en smakstart på den andra perioden. Och det är Brandon Kinnemin som gör sitt andra. Och Fröberg återigen med en läcker framspelning. Komarek. Kinnemin. Fröberg söker position, får också skott. On. Pettersson, Billins. Första skottet på mål alltså här i den andra perioden för Mili. Laledja i stolpen. Shore. Laledja träffar inte pucken. Kaski. Och Mark involverad, har med sig Tyrväinen. Brännström, Tyrväinen i mål! Johanni Tyrväinen skickar in 4-0. Precis när Luleå blivit fulltaligt och med 5 minuter kvar på perioden. Pettersson skarvar för Möllgård. Ja, han tar sig in där. Ge mål! Det är reducerat till 1-4. Oskar Fisker Möllgård. Önnerud. Forsberg i mål! Ny reducering. HV71. Fredrik Forsberg. Ja, kommer skott. Täckning. Tyrväinen i mål. Det är 5-2 för Luleå som avgör med bara några få sekunder kvar. Och Johanni Tyrväinen också 2-målsskytt i matchen tillsammans med Brandon Kinnemin. Och en ny tung förlust för HV71. Nytt ytterligare assistpoäng och det slutar 5-2 för Luleå som gör en stark bortainsats.